Hey, tjena, we got the TV recensent. You know, if he writes that something is bra and jag berättat, the produktionsbolag would just tapetera hela köket with the recensionen and go yes. But if he writes that something is dåligt eller suger eller juttet eller ja, du kan ju orden. Den där produktionsbolag och jag säger att ingen läser tv-recensioner längre och vi har åtminstone en jävligt bra share i män till 18-25. Så för mig är du 5 plus, Mr. TV-recensent! Well, check it out here! Mannen i svart, Darth Vaders brorsa. This guy was ung on the 70-tal, when there was only 2 TV-kanaler. And on one TV-kanal, it was the öronoperation. And on the other, on the 2-1, it was a barnprogram. You know, where Gösta Ekman kröp omkring with snortajt av en ordbralle. So alla Sveriges unga could see his pung både fram och bak och i färg. Remember that? Yeah. Also, this guy didn't have a kagge then, because there was no fjärrkontroll. So he had to go up to TVn to change the canal. It was like öronoperation, velourpung. Öronoperation, velourpung. Remember that? Look here, this is a... Anna Maria Corazza Bildt tog oss unge om det 80-tal. Och en underhållningsfilm bestod av Stina Dabrowski tvingade olika diktators att hoppa upp och ner. Det var like this. Hoppa Tengil! You know, this was it. This was like underhållningsfilm. You know, det verkar inte vara så jävla mycket nu, men då kan jag säga, då var det ett jävla hoppa! Där det var så jävla Montreux-bidrag, this. People just kolla på det hela nätterna. This is Susanne Lanefelt, who did Hitlers hund. Men hoppa! Hitlers hund, du kommer ihåg. This one. Do you remember the 90-tal when this Bromma mamma was ung and it was more G-klubben och inte så mycket BBC? Back then the big program was The Knesset. You kommer ihåg? When the yta var djup, det var så gamla busringar och säten hade man patentiga lallare. Han där snackade flera timmar om det var rätt att torka sig framifrån och bak eller bakifrån och fram. Remember that? Du remember, fram av de programledare blev jättekända. Han tappar håret och leder Melodifestivaler och stora galor. Han ligger med Carina Berg. En andra programledare är lite mer ja, utfasade kan man säga än har andra jobb i tv-branschen. En beklagar inte för det. Många veckor små, eller hur? Because det är svensk TV sparkar rumpa. Also, the TV-recensent would like to take this ögonblick och säga that writing the TV-recension is a riktigt jobb. You know, it's not something you do like a straff because you are för gammal för att skriva om Money Brother or that you have samarbetssvårigheter. It's not that. You do it because svensk TV sparkar rumpa, eller hur? Ja. Yeah. Helt jätt!